Hardwares videorapportering från CES presenteras av LG och Huawei. Vi kommer se många häftiga TV-apparater här på CES och bakom mig har vi en av dem som verkligen har fångat våra ögon. Det här är en ny OLED-TV från LG som inte bara mäter 88 tum, som ni ser, den är jäkligt stor. Den har även 8K-upplösning. Vi har sett 8K-skärmar och TV-apparater under ett par år här nu, men nu ser vi att även OLED-tekniken som har haft lite kämpigare att komma upp i den här högre upplösningen landar i 8K-modeller på marknaden. Den här 88-tumsmodellen ska dyka upp på marknaden redan i andra halvan av 2019. Och vi har stått där och tittat på den nu. Det är som vanligt med 8K-upplösning. Det ger verkligen en annan skärpa, ett annat djup i bilden med så hög upplösning. Givet då att du har en väldigt stor TV och står nära den. Och det som är spännande med den här 8K-tvn som LG visar upp är att man har en jättestor skärm. Man har inga högtalare någonstans. Det är för att hela skärmen agerar som ett membran, ett högtalarmembran. Så att du får ljudet från själva tvn. Det är något vi har sett från Sony tidigare. Någonting som man också satsar mycket på är den nya Alpha 9-processorn, generation 2 av den processor som man intresserade under förra årets OLED-TV-apparater. Den kommer att användas i den här 8K 88-tumsmodellen. Den kommer även att användas i de mindre nya 2019-modellerna av LGs OLED-TV-apparater. Det här medför en hel del ny funktionalitet. Det är fokus på AI. Man har Picture, eller AI Picture, AI Sound och ThinQ AI. Picture handlar om att man har en stor bilddatabas online i molnet som i teorin ska kunna se vad du spelar på din TV och kunna då med hjälp av den här datan från molnet se vilka bildinställningar som ska vara optimala för just det här materialet. Oavsett om det är Netflix, en TV-sändning, ett spel eller whatever. Vi har försökt få fram lite mer information från LG hur det här faktiskt kommer att fungera och vad den kommer att göra för inställningar. Är det kontrastinställningar, är det gamma, vad är det? Man vet faktiskt inte riktigt ännu själva här på plats och det ska bli intressant att se hur väl det här faktiskt fungerar. Det låter bra i teorin, men hur väl det slår ut får vi se när apparaterna dyker upp på marknaden. AI Sound, det är motsvarande när man använder högtalarna i tvn för att skapa ett surround-ljud. Återigen också genom att ta simulerad data och det är helt omöjligt att testa här på mässgolvet. Det är så jäkla mycket ljud. Men det är något som ska vara intressant för de som använder tvns integrerade högtalare. Har vi sen ThinQ AI, då handlar det om att LG vill baka in smarta hemmet i sina TV-apparater. Man har stöd för Amazon Alexa, röstassistent, man har stöd för Google Assistant och tyvärr är det bara engelskspråkigt än så länge. Men det man då istället gör för att göra det här till en bättre smarta hemplattform, det är att man har lagt in en egen dashboard, alltså ett gränssnitt i TV-apparaterna där du kan se de olika enheterna som är inkopplade på din Google Home-lösning eller kanske exempelvis Apple HomeKit som faktiskt de här TV-apparaterna också stödjer. Det finns även stöd för Apple AirPlay, vilket återigen ger en signal om att Apples TV-tjänst säkerligen är på gång så du kan strömma video från din telefon, från din surfplatta. Och det är väldigt mycket funktionalitet i de här nya OLED-TV-apparaterna och det gäller då alltså inte bara 88 tummar utan även de mindre varianterna som ligger då på 77, 65 och 55 tum. Ser vi till bildkvalitetsförbättringar så är det faktiskt oklart vad det är för paneler i de traditionella 4K-modellerna som är från 77 tum och neråt. Förmodligen så är det nog faktiskt samma panel som man har haft nu under 2 år. Och man förbättrar då den med den nya AI-processorn och man gör det även genom att integrera HDMI 2.1-stöd. Så du kan då nå 120 Hz över HDMI-porten. Och det här är någonting som krävs givetvis även för 8K-apparaten för att kunna få 8K över HDMI-formatet. Och det är en av de nyheterna som används här och 8K-tvn har givetvis en helt ny panel för det här är deras första 88-tums 8K-tv. Väldigt stora TV-apparater med som vanligt väldigt fin kontrast, grym svärta. Ljusstyrkan är lite oklart, förmodligen runt 1000 nit, så där har man fortfarande inte alls samma nivå som de kraftfullaste LCD- eller QLED-apparaterna. Men bildkvaliteten är grym, det vi har sett här. Prislappen då?
Den kommer förmodligen också bli jäkligt grym, speciellt på 88-tummaren. Vi har inga som helst prisuppgifter än så länge. Tittar vi på 77, 65 och 55-tummarna så kommer det förmodligen vara i motsvarande prisnivåer som vi har sett från tidigare årsmodeller. Alltså från typ 70-80 000 ner till 20 000 ungefär. LGs nya OLED-TV-apparater dyker upp i mars när vi handlar om 4K-modellerna. Den här gigantiska 8K-modellen kommer alltså under andra halvåret och det är då den första 8K OLED-TV-apparaten på 88 tum.